Ja, det här är ju den 20:e idrottsskalan. Och inför programmet så har vi bett er tittare att skicka in vykort och önska era favoritklipp ur de tidigare galorna. Ja, stort tack alla ni som har skickat in era önskningar. Vi ska försöka hinna med en hel del av dem här under kvällen. Här har vi till exempel ett från Emilia, 6 år. Hon skriver så här: hej David. Hej, hej. Jag undrar om du kan visa den där farbrorn som hade så lång slips och pratade jättelänge förra året. Min pappa tyckte han var så rolig. Ja, Emilia, jag tror att du tänker på Börje Andersson Junka som vann Sportspegelpriset. Han blev väldigt uppskattad av publiken. Vi ska ta en titt på det här. Och när vi kommer in i handlingen här så har Börje pratat i goa 15-20 minuter eller något sånt där. Och Mats Nyström från TV-sporten tycker det börjar bli dags att runda av. Det är svårt för er att veta vart parka lyckor. Det är 10 minuter från Pajala upp till mot Karlsson-hållet. Vi har den nordligaste gräsplan och det växer fint gräs där också. Och det tror ni inte. Ni tror att det är snö överallt. Men det finns sommar där också. Ni borde se våra gräsplan. Ni är välkomna att åka till parka och kolla hur det ser ut. För parka IK är en av de starkaste Tornedalsföreningar. Det finns inte starkare. Tack ska ni ha. Börje Andersson Junka, en sann fotbollsentusiast. Vilket också visade sig i somras när det var VM. Givetvis ville Börje njuta av matcherna och samtidigt ha det lite mysigt. Så här såg det ut. Jaha gubbar, nu kör vi. Det är såklart stopp. Nu hör det hela byn där att det är stopp. Ja, det är inne! Hallå då! Det betyder så mycket att vi har en fin fortsättning utav VM. Det här är ju förutsättningarna att vi kunde göra det. Göra 1-0 och vinna det här matchen. Nu är det bara att köra mot Tyskland. Tyskland är inte omöjligt. Ja, nu är det dags att dela ut galans första pris. Och med tanke på de fantastiska VM-framgångarna vi har haft med Tre Kronor och fotbollsherrarna och inte minst OS-gulden i curling och herrstafettlaget i skidskytte så har det minst sagt varit en utmaning att utse en vinnare. Här för att dela ut priset, jajamän, Börje Andersson Junka! Hallå gubbar och damer och tjejer. Börje heter jag fortfarande. Kul att vara här. En rolig upplevelse. Jag har aldrig trott att jag hamnar hit en gång till. Det var mer än jag hade kunnat tänka mig. Men nu är jag här. Jag tror att den vill se mig. Det vet jag inte, men jag tror det. Sådana är början, men vi kör igång nu. Vi har inte mycket val. När man hamnar det här läget som jag har hamnat nu. Du får inte välja så mycket. Man måste nästan veta vad man säger. Men jag är sån där, jag bryr mig inte så mycket. Jag vet att ni gillar mig ändå. Jag börjar med det att jag är född i Tornedalen, längst upp. Närmare. Karlsson den Pajala. Min hemby heter Pargalommo, nordligaste gräsplan. Det växer gräs fortfarande som förrådde också i parka. Och jag hälsar till mitt lag Pargalommo. Mina vänner, alla mina vänner som är där. Jag vet att jag har vänner här också. Men de bästa. Vännerna i parka och kring där i Tornedalen, Pajala och Karesuando.
Jag har inte mycket mer att säga om ni inte ställer frågor. Ni får gärna ställa frågor om ni vill. Jag är så lagt. Jag väntar på alltid på frågor. Men om inte någon får några frågor så börjar jag med det. Med fotbolls-VM. Jag har varit i somras, jag och Joel i Barcalombolo. Vi har filmat i 3 veckor fotbolls-VM. Jag har varit med där hela tiden. Joel är inte här. Det är från SVT, Svensk TV. Men jag träffade Danne och landslaget. Hallå, Börje. Jag tänkte bara att vi skulle ta det här, de nominerade är, om vi kunde bara squeeze. Ja, vi tar kortare då. Ja. Jag träffade Danne då i somras innan åter till Ryssland. Och jag har träffat laget, landslaget i här. Jag fick en tillfälle att träffa Danne. Och jag har sagt åt Danne, mitt sätt att spela, Janne sitter där. Mitt sätt att spela, hur man spelar med långisar och kortisar, men det tar vi efteråt. Janne var nöjd med vad jag sa och vi lyckades verkligen. Vi lyckades med det. Men jag avslutar med, Janne vill prata med dig sen efteråt. Jag lämnar den biten. Sen har vi en ny. Damerna har en viktig VM nu till sommaren. Börje. Skulle verkligen behöva att du sa det här. De nominerade är. Kan jag börja redan nu? Ja, det är dags. Det är hög tid. Får jag säga damernas fortsättning, damerna? Vi tar det här. De nominerade är. Hade varit. Det tror jag många hade. Jag får glömma damerna. Ni får fortsätta fråga Janne hur vi ska spela damernas fotboll. Nu är det nominerade nu. Snyggt. 3 kronor. Det var ett nästintill nytt landslag som Rickard Grönborg ställde på isen för att försvara VM-guldet. Här kommer Patti. Ja! I ett mästerskap fullt av NHL-stjärnor gick 3 kronor obesegrade genom turneringen. Och vann återigen en final på straffar. Vad gör ni? Sverige är världsmästare i ishockey! Lag Hasselborg. Säsongen slutade med silver på både EM och VM. Och i OS-debuten i Pyeongchang blev det guld efter en utklassningsseger mot hemmanationen Sydkorea. Riktigt sten. Kan de sätta den här så ser det otroligt ljust ut. Bra där. Jättebra. Jag är så stolt över tjejerna att jag börjar gråta för att det var så jävla bra idag. Herrlandslaget tog sig till VM via en playoff-rysare mot Italien. Det är klart! Sverige ska spela VM i Ryssland! Laget fick en smakstart mot Sydkorea. Och det är mål! Toivonen! Och vann till slut sin grupp. 1/8-finalen spelades i Sankt Petersburg mot Schweiz. Herrlandslaget gjorde sitt bästa VM på 24 år. Herrstafettlaget. Efter en världscupseger i januari fanns det hopp även på OS. Jajamensan! På sista sträckan var det medaljläge när Fredrik Lindström hamnade sida vid sida med Norge. På båda. Kom igen nu! En extra skott! Sveriges första OS-guld i stafett var ett faktum. Vilken kväll alltså! Vinnaren i herrstafettlaget sist ute är de kommer fram här. År 2018 visade sig herrstafettlaget som ett väl sammansvetsat lag i en sport för individualister. Med en blandning av ungt och gammalt vann de i världskuppen och tog det första svenska OS-guldet i stafett genom tiderna.
Tej. Tack. Tack. 2018 var ett fantastiskt år för svensk skidskytte och det här OS-guldet är någonting vi sent kommer glömma. Tyvärr kan inte Fredrik vara här ikväll, men Fredrik, vi saknar dig och hoppas att du kryar på dig snabbt. Men det här är också ett pris som ska delas med betydligt fler än bara 4 personer. Vi tänker på alla ledare, vallare och andra personer som på ett eller annat sätt bidrar till att vi ska kunna prestera så bra som möjligt. Men också på alla som sitter hemma i tv-sofforna och som svär lite grann när vi bommar eller som jublar högt när vi skär mållinjen först. Så till alla er så vill vi rikta ett extra stort tack och så ska vi se till att göra 2019 helt fantastiskt. Tack!